Hej och välkomna allihopa till Dunderspelar. Jag blev så förvånad. Kan jag få inzoomning på min förvåninghet? Ta om den igen, ja. I repris där tänker du. Förvåninghet är inte ett ord för övrigt. Här står jag för övrigt och här ser man Andreas och Walter lyfta med sina Valtcam! Adrian Cam. Andreas Cam. De lyfter med sina aeroplaninos. Och det här är ett så kallat tackla Adrian med era flygplan. Ska det heta aeroplanino? Vet du vad det betyder? Flygplan. Lilla flygplanet. Nej. Nej Adrian. Bara nej Adrian. Så vi ska alltså tackla Adrian med våra aeroplaner. Just nu står jag i något gammalt vattentorn ser ut som. Det här kommer vara jättesvårt faktiskt. Kanske inte. Och jag kommer ju få lov att sticka ifrån. Var är du? Ja, där står där han. Han står på det här. Ja, det där kommer bli svårt. Fan. Att komma åt. Du har en ja, men det där blir plus minus noll. Jag tänkte säga att det kommer bli svårt. För jag såg Andreas försökte sikta in på mig. Sen så var han tvungen att höja för att han inte ville göra något i onödan. Ja, det var ju svårt. Men Walter, han körde verkligen. Ja, men jag ville ta det med hjulet där. Men det gick ju inte. Osmart att sänka hjulen för att ha ökad träffyta. Jag kan inte ta upp mina hjul på min flygoplan. Okej. Jag tänker bara, om ni inte har sett tidigare avsnitt när vi har lekt den här leken, så går aeroplanino ut på att jag oftast då står på en kulle här, som jag gör. Ja, nu. Det var bättre när du stod på kulle faktiskt. Och sen så kommer här Andreas i ett så kallat aeroplanino och kör på mig. Och då får Walter och Andreas poäng. Jag ska skjuta ner dem med muskedunder. Ja. Och förra gången vann du. Oh ja. Det var ju inte kul för oss då. Nej, men det så var den här gången Andreas, då vill jag att vi vinner Andreas. Det var ju kul. Andreas, okay. Andra inblandade. Ja, nej men okej, okay. Vi vinner. Ja, bra Andreas. Se vad. Jag accepterar inte förlust Andreas, det vet du, både du och jag vet det. Ja, oh, det är sant. Man hör ju på hans ton att han är en stenhård hockeytränare. Ja, jag är en stenhård hockeytränare. Är det någon som gör fel, då slår jag med hockeyklubban över huvudet på dem. Ja, det är så hockeytränare, jag slår hockeyspelarna i huvudet. Fast jag har bara dödat 3 12-åringar under min karriär. Det är ingenting jämfört med min pappa som dödade 4 tonåringar. På ett och samma träningsläger. Ja, han dödade 4 tonåringar och jag tror det var 11 12-åringar under samma andetag. Ja, en gång så tog han ju en 12-åring och dödade en tonåring med honom. Ja, jävlar. Alltså, han hade ju gjort en fel backhand. Vad är du här eller? Ja, pyjamaspojken Pillevink. Ja, det är mitt nickname. Ja, pyjamaspojken Pillevink. Där har vi okej, okay, nu kommer de. Oh, nej, Andreas, vi kommer samtidigt. Wow! Vad då du den? Nej, det är Andreas. Löv. Lövbiff. Jag förlorar ingen liv alls faktiskt. Kan man inte bara mynta det som en svordom? Alltså vem kommer pansa först på mig? Det är det som är frågan. Jag kommer er. Wow! Jävlar vad du flög. Dog du inte? Va? Jag typ räddade från Andreas där. Det är mer eller mindre faktiskt. Jag förlorade ju väldigt lite liv också. Så det var ju bara skönt tyckte jag. Skönt. Ja. Lite vind i håret bara. Ja, det var masserande. Vänta, sköt du mig just? Sköt Andreas just. Ah, jag vet inte vad du är. Vart är du då? Det stressar mig, vart är där? Mitt plan håller på att gå sönder. Krackalera som man säger. Krackalera! Som sagt, så Adrian och nu kommer ni igen samtidigt. Adrian får 1 poäng ifall vi suicidar. Ja, då! Och ifall Adrian dödar oss Så får han 5 poäng. Ja. För att det är så pass svårt att döda oss. För att vi är så jävla bra som alltså säger. Får jag 10 poäng om jag head one shotar? Kolla, jag landar det här planet. Eller? Så jävla nice. Jag ramlar. Vad gör du? Mitt plan börjar brinna. Jag vill inte ha ett brinnande plan. Det finns ett till vid flygplatsen. Perfekt. Precis den smak jag gillar. Flygplans. Flygplans, stammade du just alltså. Flygplans. Andreas, behöver du lite lufthål i karossen eller? Alltså, helvete! Ja. Nej, jag landade ju typ på kullen där. Jag tog den där lilla glipan mellan din hytt och vingen där. Det är den där lilla glipan mellan David Lettermans tänder. Nej, gömde mig mellan hans två framtänder, ja. David Letterman. Om ni inte vet vem David Letterman är så kolla den här glipan. Det borde ju finnas en bild på David Letterman och ting. Och då kan man tänka, det där är ikoniskt. Och då har man rätt. Oh, jag skulle vilja ta in hans. Jag känner när det går bra för mig, då kanske jag vill bara ta in David Lettermans bild lite grann. Men bort med David!
Nej! Nej, David! Nu tar vi bort honom. Värre än Gizmo. Ja. David Letterman. Vad gör han här? Ja, vad gör han här? Oh! Jag trodde jag skulle dö där. Jag är fan odödlig. Akkurat jag nog är jag omördelig. Ja, oh, men nu ska jag mörda dig. Mörda dig. Om ni undrar var Kalle är i detta avsnitt, så vet ni att jag är jättedålig på... Oh, nej! Där, ja. Ja, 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 ja. Så hur många poäng har vi, Andreas? Två. Oh. Ja, inte fan är det mer. Jag vet inte. Jag fick inte. En på avgöra. Ja, precis. Jag vet faktiskt inte heller. Ja, vi är ju dåliga på att hålla poängen, men vi vet ju ungefär vem som vinner i alla fall. Walter har en bounty, så är det 3000 att döda honom då, Adrian? Åh, oh, jag skulle vilja. Jag skulle vilja. Alltså, nu kommer jag dö! Nej! Jarrå! Andreas, jag älskar dig! Jag älskar dig på tre! På okay. 3, 4, 5 sätt! Jag ryker jättemycket. Jag kan plocka upp dig. Åh, oh, nej! Tappa kontrollen! Åh! Oh. Jag ska se om jag kan få in en sista gång med det här flygplanet. Ja, gör det. Gör det. En sista flygtur, låt som en bok. Sista flygtur, vet du vem som skriver den boken? Adrian Tischkiewicz. Nej, David Letterman. David Letterman. David Letterman. Undrar om han skriver många brev. Hej då! Du borde skriva hans monolog som han hade när han... Var är du, Adrian? Där är du! Wow! Frågan är om jag hann sätta den där. Alltså, jag vill ju bara plocka. Jag förlorade ditt liv faktiskt. Härligt. Ja, jag vill ju bara plocka ut en pilot med ett skott här. Det skulle vara så vackert. Ja, det hade varit vackert. Nu har du din chans, Adrian. Ladda om. Nej, jag måste släppa mig! Nej! Vad, du fick honom! Alltså... Med ett brinnande planamo! Jag är så stolt över dig, Andreas. Vet du hur stolt jag är? Så här stolt. Ja, oh, du är så bra på att visa med händerna. Hur många David Letterman av 5 möjliga? Hur stolt? Eller är det 40? 40 David Letterman! Andreas, ska inte ta in 40 David Letterman? Jo, han är bra. Jag kan ta in 40 David Letterman. Kontroll C, kontroll V, vet du. Det var så jag klarade gymnasiet. Nej, vet du vem som hjälpte mig att klara gymnasiet? Dödens fel! Oh, jag gillar det här. Jag börjar bli för kaxig, jag håller det siktet så jävla länge. Det borde rulla lite. Men jag vet vad jag borde göra. Ja, men du gör det inte. Det är det som är det roliga. Du vet vad du borde göra. Men du gör det inte. Alltså, Kalle, så jävla rolig. Det känns som Kalle är här fast han inte. Ja, jag visste inte att Kalle var med och spelade. Hej Kalle. Ja, men hej, det är Kalle. Jag vill du se min hund? Pip då för fan. Pip då. Nej, åh, den där. Mm. Wow. Valt, vad gör du? Ja, jag håller på dig. Det är inte Valt, det är Kallemo. Ja, just det, Kallemo. Kallemo. Alltså, Andreas, vad är det för jävla odödligt flygplan du har? Nu kan du ta mig. Nej. Där kom, oh, jävlar. Alltså, det är så. Ja, nära. Men nu kommer Kallemo här. Nej, ja, men nu. Alltså, shit, ja, men plus, hela tiden. Plus minus noll blev det där för mig idag. Åh, oh. Kallemo besviken på mig själv. Alltså. Okej, nu tar vi friska tag. Det är sjukt att Andreas plan fortfarande är med i matchen. Valter har typ dött 5 gånger på Andreas. Det var ju där. Jag håller med. Alltså, hur många skott kan det ta? Vad är det för plå? Fast jag tror inte du träffar något. Det är det. Ja, det är dig. Ja, det är nog det. Okej, ta in en bild på David Letterman nu. Summon the strength of David fucking Letterman! Sluta skaka, David! Sluta skaka, jag blir rädd, David! Nu kör vi, David Letterman, hjälp mig! Nej! Ah! Han fick 5 David Letterman! Han fick 5 poäng! Åh, jävlar vad jag var nära på att dö av den där som flög mot mig. Va? Ja! Va? Det hade ju varit någonting mot. Okej, David Letterman, du kan försvinna nu. Alltså, jag tar in dig när jag behöver dig igen. Oh, tack David Letterman! Woo! Om det inte finns någon bild vi får använda, så får väl Andreas rita någon i Paint. Jag tycker han ska rita någon i Paint ändå. Ja, men vi kan ju ta... Jag vill ju se David Letterman också. Han, det är så svårt. Jag vill ju se en Paint-rendering av David Lettermansk. Ja, jag förstår det. Han är ju från Donetsk tydligen. Donetsk? Donetsk heter det väl? Och han är faktiskt från Indianapolis i USA. Nej, jag vet inte. Nej, men ska vi döda Mo? Bam! Nej! Åh, oh! Vad du flög! Zap, zap, zap! Det där var ju snygg manöver av Walter och finta bort mig med bullshit-konversation för att sen från ingenstans komma. Men han är väl från... Donetsk, sa du. Han är väl från den här ryska delen av Spanien.
Han är ju det. Den här, vad heter den? Ryska Spanien tror ni heter. Ja, ryska Spanien. Lilla ryss Spanien. Ja. Hej och välkommen till Skitfakta, där vi tar, går igenom fakta som är helt felaktig. Men vad är... Nej men alltså shit, jag måste sluta vara stundig. Andreas, jag tänker ge dig en high five nu. Va, okay. Åk bara rakt på, åk bara rakt på. Andreas, åker du? Andreas! High five! Nej, jag missade. Ja, jag försökte i alla fall. Du förstår tanken. Jag förstår tanken, du ville att båda skulle dö. Nej, jag ville bara toucha ditt tak lite. Jaha. Vart har vi? Vad har vi? Där har vi honom. Nej! Alltså... Långt ifrån. Vad fan? Så här, oh, rakt i stjärten vill jag ha den. Där. Rakt i stjärten vill jag ha den. Alltså... Jag försöker göra lite coola grejer. Jag så... Åh, Andreas! Jag under isen. Wildcard. Ja, du wildcardar lite för mycket. Men Adrian, du kan inte stå där. Det där är för dumt ställe. Men ni kommer ju ta mig när... Andreas, sluta wildcarda. Jag blir ledsen. Jag wildcardar inte, jag är ett kort som är vilt bara. Vart har vi Adrian, Mo? Bra, missa. Du var inte ens där, Mo. Och det är fel kulle, Mo. Tyst! Så här är du och spela GTA med Emil Lundebergs pappa, känns det. Mm. Här har vi det, Mo. Nej, men snälla någon! Ja, men det är bra, Mo. Älskar dig, Andreas och Mo. Jag älskar det också ju, mig. Det finns ju... Bästa sättet att svara på jag älskar dig. Jag älskar också mig. Ja, om jag någon gång får en fru, va? Jag älskar dig, jag med. Jag älskar också mig själv. Hatar dig, men... Oh, låt mig leva! Du är ifrågasättbar. Jag menar, du har ju inte ens... Miljonerna! Nej! Hålla! Har du 5 poäng eller 1 poäng? 1 poäng, jag råkar åka in i en stolpe, Mo. Stas så tyst bara, Emil Lundebergs pappa. Jag undrar om det finns en bild på Allan Edwall man kan ta in också. Vi hoppas. Annars ritar jag honom här. Inte rendering. Alltså, Andreas, du börjar ryka nu. Gör det. Uff, där. Oh! Där hade du tur. Det börjar väl ryka lite grann, gör du inte? Jo, lite grann. Läskigt. Jag gillar vad jag hör. Läskigt, tycker jag det. Emil Lundebergs pappa var bara tyst. Ja, men kan jag få? Alltså, hinner jag ett skott till innan han kommer? Hinner jag ett skott till? Nej! Bra! Alltså... Ande! Ja! Bra! Tack. Jag måste ju göra det, för jag måste ta in poäng. Men samtidigt så... Fan! Ja, det är fan det. Nu ska jag åka och hämta mitt flygplan. Flygplan om menar jag. Jag åker med min lilla... Mini-bilboy! Ja, nu var det sämsta mini-bilboyen. Hej Andreas! Där kommer Andreas. Ladda om, snälla, ladda bara om! Vänta! Nej! Oh. Snygga Mo. Det här stora puffran är så jävla långsam att ladda om. Eller som vår far brukar säga, snyggve. Snyggve. Ja, men det där var en riktig snyggve. Ser han män som man ser. Ja. Han är ute och åker bil. Jaja. Jag älskar att åka bil med vår far. Bara massa så här spotting på snygga män. Här har vi. Nej! Ja! Du flög inte ens! Alltså jag kommer inte vinna den här matchen. Hatten av, ni har ju... Fast du fick ju ner mig en gång och fick 5 poäng mot. Jo, jag vet, men jag har typ dragit in 7 poäng max. Det känns max. Som att ni har delat mig 10, minst. Det kan vända fort om du headshotar. Om du headshotar? Eller om du bara skjuter ner? Om du headshotar så är det ju 10 poäng, säger vi. Jag måste bara dräpa den här. Adrian, du kan inte ringa på mobilen, Mo. Nej! Va? Ja, du fick 1 poäng. Yes, till och med när jag inte tittar så... Jag tänkte köra på dig och göra slut med mitt flygplan. Ja, nu kommer jag för det ordet. Det känns som Valters lilla gröna sportiga tar skada snabbare. Alltså. Ja, det är ju det, Mo. Fast det är också flexibelt! Du måste stå längre upp, hörru du. Du kan inte stå där, kommer jag dö. Jag vill kunna döda mig lätt som fan, Mo. Där har vi det, Mo! Okay. Var är du, Mo? Stand my ground! Var är du, Mo? Va? Vart var du, Mo? Jag är på kullen nu. Solen går ner. Det här är ju min David Letterman moment. David. Så gick David hans. Letterman. Var där är du, Mo? Där har vi rakt... dig, Mo. Smaka! Waka! Wow! Röva, Mo. Oh, jag såg skottet. En Shakira-låt lät som.
Chakalakalamea. Ja, nu ska vi köra, Bo. Vi kan ta in ett sms som Walter skickade till mig förut. På tal om Shakira-låtar. Har ni en bild på? Nu kör vi, Bo. Alltså, det blir ingenting. Det här är inte min första rodeo, Walter. Kom igen, Andreas. Nu kör vi. Andreas, sitter du i där och planinor du också? Ja, det gör det. Shit, det blir double trouble alltså. Här är double trouble! Waka waka! Ew! Alltså, du är så idiot. Den där nya hitten. Alltså, vad fan är Andreas är och planino? Där! Där har vi det. Alltså, Andreas är livsfarlig! Nej, jag ramlade för lejonklippan också! Ja, du dog, jag är inte modok. Nej. Var du puttad eller panikade du? Jag blev puttad. Ja, okej. Okay. Jag är lite rädd för Adrian ibland. Men det kan lätt vart alltså, är det? Laddar om som jävla snigel. Där har vi det, Gamo. Wow! Såg du? Yep. Hur du bara ploppade till på din skärm. Jag såg någonting som bara swishade förbi. Ja, det var jag, Gamo. Det var du, Gamo. Nej! Varför, Mo? Det där var dumma. Au. Ursäkta, Mo. Alltså jag tycker det är så fjantigt när jag slår Adrian när han säger aj. Dumt i huvudet för den här också. Kom igen, kom igen, kom igen, Andreas! Oh, visa vad du går för, Andreas! Jag låtsas att jag så här oljar in hans muskler samtidigt. Visa vad du går för! Skapa det i mitt... Låter det. I mitt labb! Andreas är ju trots allt en labbskapelse om någonting. Eller? Där, vänta. Kanske, jag visste inte det här, men okej. Okay. Kill it with fire! Du har ju inga riktiga känslor, Andreas. Du har bara GTA-känslor. Ja, men... Alltså... Jag kopplar upp din hjärna mot GTA-servern. Känner du osynket? Känner du den dåliga speldesignen? Men, känner du de tröga menyerna? Ladda om, ladda om, ladda om. Ladda. Kom igen, ladda ja, om. Det är därför du är så seg på morgonen. Du måste du måste gå igenom bilder på lättklädda damer i så här 5 minuter innan spelet startar. Är det det man gör på morgonen? Ja. Beskriv din morgon, Walter. Nej, men det där är GTA-morgonen. Okej. Okay. Det var ju ett skämt. Det var ett skämt, Andreas, om att GTA är sexistiskt i laddningsskärmen. Mm. Mm. De satt på ett möte och bara, den här laddningsskärmen är ju så jävla... Åh, Andreas studsade på berget! Ja, det är så man gör. Den här laddningsskärmen är så jävla tråkig. Hur heter vi upp det? Ja, jag heter Jörgen. Jag tänkte heta Babes. De bara, åh fan Jörgen, du är fan bäst. Hur många vill du ha? Ja, men jättemånga. Ja, jag tänker att han här, Jörgen 2, att han kan få rita dem. Han kan rita 4 stycken. Så kör alltså... vi dem i, vad heter det, ett bildspel. Ja, hur gör vi det då? Ja, vi gör det i PowerPoint, så embeddar vi det in i spelet. Det PowerPoint? Låter jättebra. Men hur byts bilderna? Ja, jag kan sitta online och trycka på enter. Sitta online hela tiden? Ja, det är han som byter bilder för alla som startar GTA. Landar du nu, Andreas? Va? Andreas! Hur vågar du? Det där är inte snällt. Det är jag som är luftens hjälte. Du är luftens jävla bovhelvete. Jag är luftens hjälte. Du är luftens äckelpotta. Jävla, okej, okay, we're final stand nu. Tar jag er. Vad händer då? Då vinner. Vad händer då, Adrian? Då vinner jag, då är det över. Ja, det är väl det. Ta ni mig. Över. Vadå, måste vi ta oss båda? Okej, okay, men det är elimination nu. Mm. Ja, eliminato, som man säger. Alltså... Det är väl de som styr amerikanska regeringarna. Jag måste ner här för snart kommer det komma upp. Nej, det här var. Wow, nu kör vi, Adrian. Har du blivit beskjuten någonting, Andreas? Jag har blivit beskjuten, men jag ryker inte. Adrian. Flätt. Waka waka eo. Shakira var bara tyst. Shakira vill faktiskt säga waka waka eo. Den blev en hit. Walter växlar mellan Allan Edwall och Shakira hela tiden. En väldigt konstig blandning. Ja, men du, Shakira skulle aldrig göra så här. Nej. Åh. Oh! Det kommer det här, jag är i sitt flygplan. Nej. Fast ni måste. Okej. Det är bara du och jag kvar, Walter. Vem ska vinna? Ja, vi kör då. Kom då. Kom då! Kom då! Var är du? Var är det där du? Jag är väl den andra blinkande grejen. Fuck you!
Nej, jag hoppade ur. Jag tänkte inte. Jag hoppade också ur. Vänta. Okej, då får vi köra upp på marken då. Fallskärm mot varandra, va? Vad säger som muskeduns? Muskedunde, vi ska väl ha slåss. Alltså, kolla min skärm. Två idioter som har seglat ner där. Har ni gemäng då? Jag har ingen muskedunde, tror jag. Nej, du får aldrig tag på mig då. Kom då. Kom då. Kom då, bro. Oj, hur ska du kunna ta mig ifall jag åker rakt in i en buss? Aj! Nej! Ligg inte ner! Bro! Det är den nej, du ploppade! Du ploppade! Vart är du? Jag var borta, men... Vart fan, är du inne i... Nej, det vet inte. Är det, är det handgemäng eller? Ja, det är handgemäng. Hej! Hej bro! Ah! Hey, sluta bro. Slåss på mig! Hej bro! Slåss på någon annan dum huvud! Nej, kom hit bro! Dina lunchpengar. Klättra över den här, hur ska du kunna ta mig då? Ska jag kunna ta dig då? Vänta, klättra över den här igen va? Hur ska du kunna ta mig? Nej! Åh, du buggade ur! Jävlar vad kul det såg ut! Okej, okay, ja, ni vann matchen mot mig. Och Andreas vann... Vi vann slaget. Andreas vann krig. Okej. Okay. Så som... Så kan man säga. Vad heter han? Napoleon, sa. Napoleon. Napoleon, just det. Vet du vem han hade i sin armé? True story. David motherflippin' Letterman! Och alla Nedva. Och alla Nedva. Shakira. Och Shakira och Neil. Shakira och Neil. Shakira och Neil. Läskig hybrid. Ja, tack så jättemycket för att ni har tittat på det här avsnittet. Jag hoppas ni gillade det lika mycket som vi gjorde. Vi måndagar, onsdagar, fredagar. GTA. Prenumerera. Tumma jättegärna upp det också. Vi hade jätteroligt. Ja. Vi syns väldigt snart. Hej då. Toodles. Hej då.